Hello fellow YouTubers där ute i etern och välkomna till mitt nya avsnitt. Det som idag händer kanske inte är så jävla roligt, men saken är den att idag är det faktiskt the end of an era. Vi ska flytta, så jag måste faktiskt plocka ihop studion, så att det här är sista vloggen ni ser från detta fina rum. Den har skänkt mig mycket glädje och mycket kaffedrickande har det varit här inne. Ja, det sitter nästan kaffe i väggarna kan man säga. Så det är gött, vet ni. Men innan jag plockar ihop studion här så ska jag faktiskt iväg och kalasa lite, så att det får ni hänga med på. Hallå! Här är det! Hej! Ja, vad gott du har med din räkmacka du. Men då kan jag springa över och köpa lite pilsner när det är så nära. Ser du något tåg, älskling? Inte jag heller. Det är inte bara plast som havet för med sig på stranden. Knäppa upp lite. Nu hoppas jag att kameran är vattentät. Och i sann thailandssvensk anda så har jag beställt in den största Chang-ölen som går att hitta. Vi säger så.